ett bord ligger olika rör i plast. Sjukhusclownen Bandy är nyfiken. Han känner på alla rören. Med de tre största rören kan han jonglera. Bandy hittar en liten sak med en knapp och en slang på. Plaströrets ände passar perfekt i knappen. I några plaströr finns det låtsasmedicin. Bandy upptäcker att rören går att pressa ihop. Han sprutar in låtsasmedicin i munnen från rören. Gott! Titel: Sprutor. Används för att ge dig medicin. Finns i olika storlekar, har ingen nål och gör inte ont.